att sälja lite bröd. Och solen smyger bland en stor affär, ja, himmel röd. Då möter hon en herre på en häst med hyvling av. Han säger, jag är kungens man, så jag tar vad jag vill ha. Och du är alltför vacker för att inte ha någon man. Följ med mig in i skogen, ska ner i gräset och han tar på hennes kropp. Hon slingrar sig och ber honom, för Guds skull hålla upp. Men riddaren bara skrattar, berusad av sin glöd. Så hon tar hans kniv och stöter till och fängslade Maria. Hon stenades för bråk, men minnet efter riddaren blev firat varje år. Ja, herrarna vi hjältar, men folket det blir dömt. Och vi som ser hur allt går till får veta att vi drömt.